I den här genomgången ska vi göra uppgiften. Följande kurvor har två extrempunkter, alltså max eller min. Bestämdes koordinater avgör om de är max eller minimipunkt. Och i A-uppgiften så har vi att y är lika med 27x minus x upphöjt till 3. Här har vi en ordning nu när vi ska avgöra detta. 1. Derivera. Det är viktigt. 2. Sätt derivatan lika med 0. 3. Hitta då x-värden där derivatan är 0. Och 4. Gör teckentabell. Och då behöver vi hitta tecken emellan. Det där av teckentabell. Det är plus eller minus vi ska hitta. Och sen sätt in x-värde i funktion. Alltså för att få vilket y-värde som den där max- eller minimipunkten har. Om vi börjar med denna, då börjar vi med att derivera. Och deriveringsreglerna, de har vi ju i formelbladet. Det här är polynom, så jag tittar på den första här nu. Och derivera utifrån den, så jag hänvisar till det. Och då får vi 27 minus 2x2. Nej, inte 2 utan en 3 såklart. 3x2. Sätter det här lika med 0. Så 27 minus 3x2 är lika med 0. Och dividerar med en 3 för att få x fritt. Så då får jag 9 minus x2 är lika med 0. Här ser jag konjugatregeln att jag kan använda det. Det vill säga 3 minus x gånger 3 plus x är lika med 0. Och då säger jag att x1 är lika med en 3. Nu går det lite snabbt, men kolla tillbaka på min hemsida Dalles matte om det skulle vara så att du inte kommer ihåg något steg här. Och här har jag mina x-värden, så nu är jag på 3. Nu ska vi ha en teckentabell. Och då gör vi x där och sen y' och sen y. Och så gör vi vår lilla tabell här. Och vi har ju kommit fram till minus 3 och sen 3. Och här är ju derivatan 0. Och då behöver vi hitta tecken mellan nu. Eller det som är innan minus 3 här. Här. Och då använder jag exempelvis minus 4. Kan jag sätta in i derivatan, sätter jag in en minus 4. För att se vad jag får för tecken. Och då får jag 27 minus 3 gånger minus 4 upphöjt till 2. 27 minus 3 minus 4 upphöjt till 2, det är ju 16. Och 3 gånger 16 blir 48. Så 27 minus 48, då får jag ju minus. Där kan man behöva ha en miniräknare. 27 minus 48. Och det är lika med minus 21, det vill säga jag har fått minustecken här. Någonting mellan minus 3 och 3, ja då har jag nollan som alltid är bra att använda sig av. Så då sätter jag in y'0 istället för x sätter jag in en nolla och då kommer jag få 27 minus 0. Så då får jag ett positivt där och sen sätter jag in ett tal som är mer än 3 här borta. Och då kan jag ta till exempel 5, så y', 5 istället för x. Och jag använder mig av derivatan 27 minus 3 gånger en 5 upphöjt till 2. 27 minus 3 gånger 5 upphöjt till 2 är 25 gånger 3, det är ju 75. Det vill säga 27 minus 75 kan man ta på en miniräknare då om man vill det. 27 minus 75. Och då får vi minus 48. Det vill säga vi får ett minustecken där. Så då ser vi att den kommer gå ner här till där derivatan är 0. Där kommer den växa igen. Och sen kommer den gå ner igen efter där x är lika med 3. Så här ser jag att jag har en minimipunkt. Och här har jag en maximipunkt och för att bestämma koordinaterna så sätter vi in, nu är vi här, sätter in x-värdet i funktionen. Så börjar vi med att titta på minus 3, vi vet att det är en minimipunkt, det skrev vi ju här. Och då så sätter vi in istället för x-et i vår vanliga funktion den från början.
en minus 3. Alltså 27 gånger minus 3 minus minus 3 upphöjt till en 3. Och detta kommer vi få om vi slår det på miniräknaren till minus 54. Så en minimipunkt i minus 3 minus 54. En max får vi genom att sätta in då en max har vi ju här. Istället för x sätter vi in en 3 i vår ursprungliga. Och då kommer vi få, om vi slår det på miniräknaren, kommer vi få 54. Så vi har en max på 3,54. Så den här ordningen är viktig att ha koll på. Och nu gör vi likadant i B-uppgiften då. Då behöver jag bara sudda lite från den här lösningen så att vi kan börja om. Så det är en hel del steg att göra i en sån här uppgift. Men tipset är, skriv ner den där ordningen som jag gick igenom här. För det är alltid den ordningen för att bestämma max eller minimipunkt på en funktion. Så den är viktig att ha koll på, den där ordningen. Och nu så har vi då, ska vi se vad vi har i B-uppgiften. Då har vi y är lika med 2x uppe till 3 minus 3x uppe till 2. Börja med att derivera. Då får vi 6x uppe till 2 minus 6x. Här säger jag att jag har en x överallt, så då kan jag bryta ut till och med 6x. Då får jag x minus 1 kvar är lika med 0. Det vill säga 1x är 0 och det andra x:et är en 1. Jag sätter det här lika med 0 och då tar jag plus 1 på båda sidor. Då kommer jag få fram att x 2 är en 1. Vi ritar en teckentabell. Och så har vi y prim och y. Och så vet vi att där vi har 0, där är derivata 0. Där vi har en 1, där är också derivata 0. Nu ska vi hitta våra tecken innan. Och det gör vi genom att använda derivatan, sätta in ett tal innan 0, det vill säga vi kan ta en minus 1. Så y prim minus 1 är lika med derivatan 6 gånger minus 1 uppe till 2 minus 6 gånger minus 1. Detta är ju 6, minus 1 uppe till 2 är ju 1, så 6 minus minus, så det här blir plus, det vill säga 12 kommer det bli. Och sen så tar vi och tittar på något, ett tal mellan 0 och 1. Då får vi ta 0,5. Får vi göra y prim 0,5. Sätta in det 6 gånger 0,5 uppe till 2 minus 6 gånger 0,5. Och här ser vi, får vi 6 gånger 0,25 minus 3. Och då kommer vi se att vi får ett negativt tal här. Det vill säga vi kommer få minus där. Och sen ett tal större än 1. Och då kan vi ta och sätta in till exempel en 2 i derivatan. 6 gånger 2 uppe till 2 minus 6 gånger 2. Och detta är ju 6 gånger 4 är 24 minus 12. Där får vi 12, det vill säga vi får plus. Och så ritar vi in, där går det uppåt, ner bort till, en, till derivatan i 0 och sen går det uppåt. Det vill säga vi har en max där och vi har en min här. För att räkna ut max och min så sätter vi in värdena i vår funktion. Och då börjar vi med nollan, så då får vi y 0 och då får vi ju 2 gånger 0 uppe till 3 minus 3 gånger 0 uppe till 2, där får vi ju 0. Så vi har en max i 0, 0 kommer vi få. Och sen så får vi minimipunkten. Och då vet vi att vi har en etta här som vi sätter in i vår funktion som vi hade från början. Och då kommer vi att få y 1, 2 gånger 1 uppe till 3 minus 3 gånger 1 uppe till 2. Då får vi 2. Minus 3, det vill säga en minus 1. Så då har vi en minimipunkt på punkten 1, minus 1.